Tjena, tjena, Anton Man rätt återigen. Jag tänkte spela in igen och för att jag måste fixa lite obsidian och jag tänkte vi skulle fixa en nederportal. Och ett enchantment. Ett enchant table. Ja, laggar lite tycker jag. Jag checkat om grafiken är lite sådär lite konstig. Men jag sitter och spelar på en tv-skärm, en 32 tums tv. HD. Fixar den idag. Ja, så. Det är så kul. Ja, nu ska vi börja med nederportalen förstås. Ja, jag vet inte riktigt vart ska jag ha den. Skulle inte jag ha den precis, alltså typ om man bygger ut typ där borta och bara sätta nederportalen. Det känns inte rätt. Om ni undrar vad det där är så ett litet AFK-rum jag gjorde, jag tänkte bara. Avkodning, ja. Fast nej, det känns fan rätt att bygga där borta. Vi gör det, vi gör det. Vi gör så. Vi bygger där borta, gör vi. Jag vill bygga halt i trä för det ser snyggare ut. Tar lite sådana här, lite mer trä. Ja. Såg att Niklas i 99 hade skrivit att jag hinner rätt så många grejer på mina videos. Jo, det jag är, men jag spelar in då när jag vet att jag verkligen ska göra någonting och då gör jag det istället för jag tycker liksom sitta och vänta på något ska hända och liksom man gör annat, jag menar, eller att man inte gör det, eller man skulle och det står liksom beskrivningen, eller jag menar i alla beskrivningen från liksom att man ja, ska göra de här grejerna. Då tycker jag lika gärna man kan lika gärna göra dem direkt. Ja. För jag menar jag pratar ju också om det här, jag ska ju liksom. Niklas ibland, han springer runt lite, pratar lite olika grejer sådär, och så glömmer han bort vad han skulle göra. Men där kan det tända vem som helst, jag menar. Det är liksom inget så. Kan hända mig också. Oh, ja, det där gör ändå ingen. Jo, nej, jo, nej, jo. Fan vad jobbigt det är ibland, och svårt att bestämma sig. Inte ner i vattnet för att inte simma efter den där. Jag ska ha. Nej, jag tror faktiskt det blir perfekt. Nej, ut en gång till ska den. Jag vet, jag är lite krånglig sådär, men vad fan, jag vill att det ska vara snyggt. Jag hade tänkt göra en annan. Nej, så här ska vi ha den. Så där hade jag tänkt att testa grejen så det blir snyggt. Där får ni göra det så det blir snyggt eller inte. Jag tänkte ni skulle få välja då. Tänkte, kan vara kul. Så ja. Om ni inte tycker det är snyggt, då tar jag ner det. Tycker ni är snyggt, låter det vara kvar. Jajamensan. Ska se. Sådär. Men så tar det slut. Just det, jag hade lite mer. Sådär. Sen. Tänkte väl ta något fel. Ska portalen vara här sen? En, två, tre. Vänta, brukar man inte ha den? Jo, så jag tänkte väl fel. Ja. Nu ska vi se här. Sen skulle jag vilja ha. Jag orkar inte springa tillbaka för att fixa ett crafting table. Men ja. Nu ska vi ha lite mer såna här sticks. Jag kör på engelsk version för jag tycker det är mycket skönare än på svenska versionen. Jag kanske redan berättat här, men ja. I alla fall, jag sa det en gång till. Så där, nu ska vi ha några sådana här. Några staket. Ni kanske undrar, vad ska man ha staket till? Jo, man kan faktiskt fixa väldigt fina byggnader med att jag faktiskt har kollat upp det själv. Det går faktiskt att fixa jättemycket fina byggnader. Bara man använder det på rätt sätt. Nu ska vi se, om jag inte har fel i min byggnad så ska jag ha sånt där. Sånt där, det vill säga trä, men alla säger på sitt sätt. Jag klandrar inte någon. Sådär. Ja, det räcker nog inte till allihopa så man behöver inte sätta dit det. Sådär och sådär. Ja. Ska jag där.
Kan väl lika gärna sådär. Där. Sådär. Fast här ska vi ha. Nej, du ska. Jo. Nu ska jag ha där en sån där och en sån där. Så. Behöver mer trä. Oj. Japp, jag är fortfarande över 20. Jag ska ha glas. Jag ska sätta glas där. Tror jag. Ja, återigen, jag vill ha sidor. Jag kanske sa, känner att de har rätt att tre, men ja. Slut samma, ni vet vem de var med. Och där är det sidan igen om jag skulle spela. Ja, och om ni ska ladda mig på Skype så skulle jag vilja ha den här världen nyladdad. Det kan jag fixa, men jag vill inte. Helst inte att ni kör Let's Play så där ja, jag redan har börjat bygga på den världen. Ni kan ju liksom. Ja, ni kan ju. Ni kan göra en ny map med sidan, men jag vill inte att liksom det ska. Avsluta, jag menar, spela in med det här jag har byggt, för jag vill liksom. Det är mitt. Och skeleton. Det tänkte jag inte på. Men kan du sova någon? Jag hatar det där laget. Ska bara dricka lite. Ja. Oh, ursäkta mig. Ja, ah, nu ska vi inte babblas, eller babbla och babbla. Nu blir det lite så som Niklas, jag svänger runt i lite olika saker. Ja, i alla fall, vi kan gå bort det, men jävla skeleton. Sluta sköt mig. Sluta sköt mig. Jag vill ha de där benen, vart de är. Fick jag dem? Jag har dem i pil. Sådär. Ja, då fick ni se fighten sluta. Kanske inte så värst mycket att titta på, men ja. Skulle behöva lite mer trä till att börja med, men ja. Nej, jag vill fan inte fixa det förrän jag fixar klart huset. Nej. Jag tänker inte sätta upp portalen, jag har lite svårt att bestämma. Vi drar och hugger lite trä tycker jag. Det kan vara en bra idé. Men ni kan undra, wow, har du fått tag på diamanter? Ja, det finns faktiskt en video där jag fick tag på. Sen kan jag kolla, jag tror hon heter Javav. Jag måste ändra, det blev något fel när jag laddade upp. Men ja. Det är någonting med YouTube bra. Eller alla mina videoklipp heter så innan jag laddar upp dem, men det tydligen vill inte den ändra till där det skulle vara. Nej, jag behöver inte äta. Eller den där vill jag faktiskt ha med mig ifall att den där, ni kan ju, vad fan, sten, men du har ju iron. Sant, men varför inte ta sönder det man redan har för? Jag menar, visst jag kan göra den, men ni kommer ju som inte använda den direkt. Det är bara slöseri. Om man har en fungerande kan man lika gärna. Jag slår upp den först. Lägger vi den rakt under där så jag kan bara trycka på trean så. Sådär. Oh. Hål. Ja, nej. Drar upp och hugger lite då. Se, vi har någonting här uppe. Ja, just det, vi har bara de där träden här. Och det var här jag gjorde man med den där lavan. Ni kanske vill se vart jag hittar lavan? Jag menar, kan lika kul att visa. Jag gick runt här och jag har hört ett rätt så bra tag att det funnits lava här nere. Om man hoppar nere, jag vet inte om vi kommer att höra det, men ja. Jag hör det i alla fall. Ja, så gör det så här att jag gick upp hit och grävde lite.